Jag måste hila min håller på att bli så här poisonad. Alltså den här healmaskinen buggar sönder verkligen. Den gör inte det. Ja, men pokeballar är i den och sen så kan man antagligen ta den skit. Det är bara du som glitchar. För mig funkar den perfekt. Alltså den funkar ju, men så det bara ser ut fel. Tycker inte jag. Ja, den här Pikachu. Jag gillar inte Pikachu. Okej, jag älskar Pikachu. Nej, ja. Lite. Ja. Du äger ju den. Där. Glowsen, där så. Oh, jag lever 16, kolla! Look at my swag, motherfucker! Den är så jävla full! Jag fick, kolla bara! What's up? Look at my swag. Metapod! Metapod! Watergun på dig. Ska vi sticka snart till en annan sal? När det går vidare? Vänta. Jag vill evolva först här. Jag ska döda sådana saker som inte kan attackera. Bara för att mobba dem. För att de inte har några vänner eller fula. Mm. Nu är min level 14. Här är lite miltankläder på marken. Det är alltid bra att ha på väggen. Sina. Åh, vad gullig din skåda där. Ja. Ha, jag fick spindelnätet. Åh oh, nej. Jag tar den här jävla pickan. Åh jäklar! Ett skott, den där caterpine typ dog. Okej. Det här kan bli intressant. Nej, det här kommer jag kommer där, Oj, jag såg honom på one shot kill. Jag måste gå och killa mig igen. En Pidgeotto är fett OP. Den jag brukar alltid vara så jättedålig i riktiga Pokémon. Ja. Oh. Men har du fångat någon Pokémon? Nej, jag ska försöka fånga någon. Brandy. Mm. Eevee kanske. Jag kan gå och köpa lite Pokémon på shoppen. Nej. Inte? Ja, gör det då. Jag kan kolla mycket om kostar. Ja. Och den här shoppen är skitgrym, fast man kan köpa mat och bas, och det jag tycker inte vi ska göra. Nej, det. Nej, jag tycker inte jag heller. Jag ska fånga en Eevee. Det är ganska fett fusk. Köpa mat och bas. Ja, faktiskt. Snälla, får inte en critical nu. Så här shoppen, och så köper man med sina levlar, och därför man lever så snabbt. Varför TP'ade du mig upp hit för? Ja, men det kom alla på mig hit ju. Oh, vad köper man två levlar för en normal Pokémon-ball. Kolla, 30 levlar för en masball. Okej, det där är... Jag är redan i level 30, okej. Ja, men jag tycker inte vi får köpa någon Pokéball, kom igen. Inte? Inte ens vanlig. Varför inte? Hur ska vi göra annars? Men den mappen är designad för att man ska kunna få Pokéball, så tänkte du? Det är inte alls ju. Det är en design som riktigt spelet och du köper en Pokéball. Man får bara 5 Pokémon i början. Men i varje stad så kan man ju få Pokémons. Eller Pokéballs. Ja, genom att köpa. Det finns ju affärer. Alltså riktiga affärer. Det här är en riktig affär. Nej, det... Vad menar du? Det här är en riktig supermarket. Men inga bättre än vanliga Pokémonbollar. Ja, men det är chill. Men alltså i framtiden får vi köpa lite bättre. Typ en ultraball som där måste vi. Ja. What the fuck? Fail? Du fick en gratis Premier Ball. Jag vet inte fan vad hände. Köpte du den? Du köpte nej, den? Jag köpte inte, jag lovar helt upp. Jag tror inte ens finns med. Den finns ens med på listan. Dödade du någon eller? Nej, jag köpte bara en normal Pokémon som fick den. What the fuck? Jag fick en till! Men gör inte det. Nej, what the fuck? Men gör inte det. Jag kan bara testa en gång till, okej? Okej, jag har inte fucked up med det. Men du får kasta ut dem. Eller nej, de var ju gratis. Man tar alltid emot gratis saker. Kom igen. Okej då, vi delar på dem. Men nej, kasta bort dem! Fast om du tar upp den så... Du ser att tråkig att köra med, du vill bara fuska hela tiden. Men det var fan, det är inte fusk någon gång. What the fuck? Ja, jag kollar på den här. Alakazam, skin. Kom in, Alakazam, nu ska jag fånga dig. Eller Abra heter jag förresten. Okej, det här gick inte värst bra. Okej. Så du är en feg jävel alltså. Jag tar bara chans att jobba här och döda honom. Eller försöka fånga honom. Vänta, en metapod? Nej, en kadabra. Aha.
De är jättedåliga, de kan bara hypnotisera och sånt. Fuck, nej, men resupilering är asgrimmig. Dogong! Hi, kadabra. Abra, kadabra, madabaka, lalajam, blablabla. Man kan inte köra mot Pidgeys, det är det jag hatar. Okej, nu fan tycker jag vi lämnar den här staden med. Okej, men jag vill evolvera en level ifrån. Okej. Måste hitta någonting. Pidgeotto är för OP. Den där grisen kan man inte battla. Bara kyckling. Dun, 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 dun. Level 14, Vulpix. Dun, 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 dun. Jag bara sticker vidare. Bara kolla lite på svinkt här. Level 10. Ful jävel. Oj, jäklar. Vad fan ska är det? Ska jag fånga Vulpix? Den kanske är jättebra. Ey, what the fuck, cool. What the fuck, kom till skogen. Du vet, men till nya staden. Kolla här. Chilla. What the fuck are you here? Jag har på att försöka fånga en Vulpix. Ja, det är typ fett asen alltså. Vänta, jag håller på att fånga en Vulpix. Nej, don't man. Look at those boobs. Yay, ah, jag fick den! Vad fan är det här för jävel? Okej, Ja, du vet hur man går till nästa stad typ. I början då. Vänta, jag kommer till dig. Nej, vad fan ska du? Flöj, spring inte din jävel! Oj, den där! Den där magmar eller vad den heter. Armiten, jag frände. Ja, jag vet allt det här för jag var en Pokémon-nörd. Ja, jag vet också, men jag kommer inte bara vara fan heter. Oj, jävlar, han är bra gjord. Vad fan är det här? Okej. Okay. Rattata ska jag fan möta. Och här de här då? Graveler. Ja, det är för Ghost-grejerna får du inte använda sig. Åh, där. Numen. Det är en ny Pokémon som inte har hört talas om. Ja, de här vulkangrejerna. One shot kill, sucker. Och Numel ska jag möta. Det här blir lite intressant. Jag har också L-typ och han L-typ och... Okej, det blir inte intressant för jag dödar typ två slag. I will fight and kill that thing. Nu är level 16. Visa han. Yes, okej. Okay. Show me that, baby. Woo! Han är fortfarande liten, snälla! Kommer han någonsin bli stor? Tänk så här, liten Blastoise. Åh, tänk om han kommer vara liten hela tiden. En typ sån här stor Blastoise. Kolla. En sån här stor. Åh, vad gulligt. Det skulle vara. Sån här stor Blastoise. Wow! Och så kommer mina och bara, tjej, hur stor är han? Och jag bara, jag har ju den här grabben. Tagit anfall. Ja, gör det. Jag har inte OP, tror jag. Downfall. Och tjenare, Kadabra. Hur mår du? Du bara... Alakazam. Jag heter Alakazam. Nej, Alakazam är den största. Kadabra. Vänta, hur byter man plats på Pokémonen, sa du? P, fast det har jag sett in själv. Fast gå in på kontroll. Kontroll och sånt där. Bara ändra Switch Pokémon, typ heter det. Jag satt mig in på P. Look at this fucking woods. Because they are swing. Menar du select Pokémon? Ja, select Pokémon, ja. Jag springer igenom den här skogen nu. Okej. Okay. Kolla. Du. Vänta. Vad är det här för jävla? Vulpix. Jag har den. Nej! Vulpix, spring inte! I love you! Jag tror inte han gillar Svara. Dig. Stå kvar där! Fan! Spring inte din jävel! Quick attack! Så jävla OP! Yes! Så jag hamnar en Batman. Eller ho. Hen. Your Vulpix gained 14 XP. Du, kolla! Du, Stormans. Nej, vänta, jag håller på att fighta med Vulpix. Det ser inte så bra ut. Jag testar. Jag dödade. Du. Hur fan kan den leva? Ser du Vulpixen där borta? Ja. Död, ja. Är den dig? Vänta, jag testar igen. Vänta, jag kan fan försöka få den här igen. Men din grabb där av suffocation ser ut som. Rätt! Yes! Det är jättespännande att kolla på. Ja, det är det. Kom igen, fånga.
Eller hon. Då kan vi ha Vulpix dagis. Din är bara väl 13. Men jag vet hur många är din då? 14. Svag. Fast fångarna gillar Vulpix även. Du är typ så lite man kan få i liv. Jag går vidare och försöker göra någonting med mitt liv. Kommer jag aldrig försöka göra. Voltorb. Vilken är det du har, grabben? Yes! You capture a fucking Vulpe. Nej, fel. R. Okej, vad är det? R mot Voltorb. Och jag skulle tagit min vattenpokémon mot elektricitet. Yeah, Vulpe. Nej, Tailwhip. Åh, jag är så dålig. Jag är så dålig. Quick attack. Där du, hej. Okej, det där var ganska effektivt. Ja, oj, men jag kan bara ändra min kontroll. Word. Sätter vi på för det är skönt. Pia. Kolla min Vulpix. Hej Vulpix! Du är så jävla... What the fuck, kolla hans demonögon. Eller hot. Jag håller på att försöka plocka det här trädet. Vad kan man göra med de här apricornsen? Jag förstår inte. Men det är man gör med Pokémon-bollen med om man kör Smajon. Men för oss är de ganska onödiga. Nej, man kan göra bättre frukter än de hyra Pokémon för mig. Ja, kanske. Hur tar man sig ut ur den här jävla skogen? Vilse i skogen! Hitta vägen ut, hitta vägen ut! Jag är fan bakom dig. Wow! Eller det kanske och inte är vägen. Och ni som är gamla Pokémon-fans, ni måste minst vara fan typ... spelat Pokémon typ 2004, för vet den här mappen väl. Jag ska bara fight med den här ratten. Just for the old, cool, old school kids, motherfuckers. Så du känner jag mappen så är ni för gamla eller för unga för det. Bara gamla gubbar. Okej, här finns det lite utmaning. Vi tar möta dig. Charmeleon. Jag har vit... Åh, det här kommer låta rasistiskt. Jag har vit, gul och en svart sak. Jag är rasist. Okej, kan man inte hila här någonstans? Ja, jag tänkte att jag behöver också hila. Vi springer bort till staden. Fuck the rules. Just run me like a bitch. Okej, nu har vi kommit längre än vad vi kom förra gången. Ja. Förut så spelade vi in och det gick inte så bra för Ekströms hade ingen plats på sin dator efter. Så vi och sen så filmade jag spelade in på fel ställe och allting. Så. Ja. Men nu hoppas vi att det funkar. Och om det inte funkar för mig så skit jag det så bara låter jag vara med i Terrace-serien. Jo! Nej, du är han för. Jag är mycket tuffare än dig. Vad healar jag? Då ska man inte ljud. Säga. Inte för mig i alla fall. Jag vill säga ding, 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 ding. Och sen bara... Ding, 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 ding. Eller hur? Sådär. That's how we do it. Vad är det här för jävlar? Ja, det är en villan. Ska vi såhär rusha igenom staden eller ska vi utforska? Alltså om vi springer för långt från så kommer vi för höja Pokémon och då kommer vi inte kunna klara dem. Så vi måste träna oss lite här. Okej, okay, verkligen. Här kan man inte göra någonting. Du verkar lite farlig. Jag tog den! Fuck you! Oh, jäklar, oh, super effektiv fick jag på han. Här är jag måste fånga honom, han är så jäkla gullig. Fan, så flyger du, din lilla fegis. Bränner i pröven, så kanske stanna. Vilken level är din squad grej i? Hugo? Hugo? Ja? Vilken level är du i? Är det din högsta Pokémon? 17. Ni är level 16 fortfarande. Ja, dessa är en level 14 och en level 11. Och det han är hade då min morfar. En riktig morfar? Ja. Vadå riktiga morfar? Men innan så gör det om din morsa. Här, vi har en Mr. Mime där borta. Ja, jag måste fan pila min Pokémon. Jag kan köpa lite potion så jag kan se hur mycket det kostar.
Rampa. Ja, då kommer jag också TPS, fuck. Förlåt. Ej, vänta, vad är det i samma rum? Kolla, här är mina gamla Pokémon jag fick. Det kommer... Ja, där. Det är klart i samma rum. Ej, alltså köpa en Pokémon och se om det också är. Nej, men jag vill inte det. Mm, men det är fan bra att börja med. Men bara testa, kom igen, please. Se, man får bara. Bäst för ändå. Men jag ska ändå köpa lite Pokéballs, men jag ska slänga bort de här extra som jag får. Så ska vi se. Här finns det potions, 5 för den. Onödigt att man får sådär Premier Ball, det är faktiskt väldigt drygt. Köp lite. Ja, vi köper Rare Candy, det är den bästa. Och de är ju fan grymma, jag glömde bort. Så jag köpte en Rare Candy. Ja, jag har bara råd med en. Jag med. Ej, jag får alla grejer. Whoops. Jag köpte 5 stycken så du får tillbaka. Okej. Jag använder den här lilla grejen för dig. 7. Så nu går vi tillbaka, eller? Jo, jag kan få Dragon Rage. Jag tar bort Smoke Screen, vad gör den? Förmodligen ingenting eftersom du inte har använt den. Jag tar bort den här Scrabble. Kan vi gå tillbaka? Okej, okay. Jag tar upp den här grejen för den var kul. Den var kul. Det var inte kul. Kommer tillbaka den gamla salen eller? Ja. Komma. Ja. Här framme är det här slottet. Hur fick man inte det där? Va? Du märker ju att det var samma shop ju. Okej, det undrar jag också. Se fan, det är min pappa. Kör bara. Jäklar, hur de har gjort en snedpixel? Jaha, de har bara lagt en pixel åt sidan. Ett skiggy. Och här är en heterosexuell Pokémon. Jag älskar såna. Vilken level är det? 26? Ja, gulligt. Pikachu, du är level 11. Fan, sluta creep. Okej, sådär. Oj, jag var inte värst hög level. Oh, jävlar! Fyra. Min nya attack Bite, den är OP-ren. Och jag vet inte vad. Jag kan testa min Dragon Rage. Okej, nu ska jag testa på en ny Pokémon. Det kan jag inte. Jag testar på en fucking Monkey Rage Moist. Dragon Rage, för fan. Nu ska vi se vad fan är. Åh! Du dör en monkey i level 18 på ett slag. Jag slås typ alla mina pokeballs på den här lilla kvinnan. Eller mannen, eller vad fan ska jag säga. Herregud, vad bra den här attacken var ju. Jag känner, vad är det här för kille? Skiter i det, jag bara dödar han nu. Jag stör mig på han. Dö! Bit. Åh, men vad gör du? Fightas du också med en, eller? Ja. Men, vad fan... Sluta! Du gör så jag dör. Det kan inte lämna matchen. Så, jag kommer ut. Confuse Ray, vad är det? Jag är 11-20 nu. Men jag inte vill köra mot någon då. Kör du fort mot henne? Nej. Men nu ska jag gå och heala. Mycket. Eller nej, ska jag inte. Jag ska det, jag var 6 kvar. You're gonna hear me roar. Fight. Och ja, det är lite då kvar på hur orida för Eteros för jag har gått inte ens sådär skit. Eller så är det bara för att du hatar mig helt enkelt. Ja, det är sant också. Kom igen. Sådär ja, nu är jag... Oh, jag har Pikachu! Jag har Pikachu! Hell yeah! Oh, Electro i level 30, jag kan testa fan så. Dragon Rage, motherfucker! Jävlar, jag dör den nästa, jag tror jag kommer döda han. Han är ju fan level 30, jag dör han. Jag dör den i level 30! Vad var det för Pokémon? Electrobomb, vad heter det? Aha, hur mycket level gick du upp? Vänta, jag kolla. Jag är level 2 nu, jag gick upp i 2 level då. Nej, inte så mycket.
Jag är level 17, en 16, en 11 och en 10. Okej, okay, älskar jag attacken Dragon Rage, den är fett grym. Okej, okay, let's play with Pikachu. Pikachu attackera, as we say in the PewDiePie town. Thunder... den där är nog bättre. Okej. Okay. Thunder Wave då. Kanske inte är så jätteeffektivt på hundar kanske. Jag kan göra så här. Oj, sånt. Där har du en liten fin hund. Min Pikachu var inte så jättebra. Sen byter vi, för det här borde också funka. Kan du hålla... du, jag hör inte vad du sa, vad sa du? Nej, jag pratar med mig bara själv, för jag snackar och jag... Confused. You are confused. I'm so confused now. Är ni till... Då borde båda få levlarna... Ja, bara fick också leveln. Alltså, min Pikachu var inte så jättebra i fight, men det är fortfarande coolt att ha en. Får träna upp han? Va? Får träna upp han väl? Mm. Det är det som är speciellt med Pikachu. Han är jättedålig i början, och sen när man levelat upp han blir han typ den bästa i spelet. Det är det som är kul med han. Det är därför man vill ha han. Han är mest, han är mest strategiska Pokémonen. Plus han är med i serien. Ja, förresten är det själva liksom main Pokémonen. När man hör Pokémon då tänker man på Pikachu. Det är bara så. Man tänker på fucking game. Alltså okay. min bite, den är så OP. Alla dör på ett slag. Vi sätter oss mot varandra. Okej. Okay. Man tänker bara se mycket liv med 64. Okej, okay, det går bra. Poke, Battle, Terios, Mr. Gengar, guys. Okej. Okay. Fight. Motherfucker! Oj, oh, jäklar, vad var det för attack? Dragon Rage. Oj, den verkar vara bra. Oj, oh, jävlar. Okej, okay, vi har min Vulpix. Den har inte så jättebra attacker däremot. Critical hit. Okej, okay, den dog på ett slag. Jävlar, din var bra. Though, liksom. Okay. Pikachu, go, Pikachu. Yay. Nu kör vi bara här. Snälla sätt den jättebra mot din. Snälla sätt den inte bra mot din. Den sög. Gulligt alltså. Gulligt. Jag får in något jävla skit alls på det. Fånga din Pokémon nu, då är jag jävligt elak. Skadar jag dig någonting alltså? Nej. Jag har paralyserat dig. Ska jag fånga dig? Det kan du. Ska vi slå vad? Va? Ska vi slå vad? Jo, ja. Du kan inte fånga någonting som jag har fångat. Alltså, fånga din Pokémon. Du kan fånga den. Ska jag det? Hur kan du det? Men jag vet inte, släng ut en Pokémon-boll. Nej, men det går för när den fångar ju. Okej. Okay. Alltså, gör inte mot.